Vi är stora arenor. Vi är nedslitna fotbollsplaner. Vi är fina salonger och landmärken. Vi är en knutpunkt i kaos. Vi är storstad och cigarrer. Vi är läroverk och böcker. Vi är olympisk historia. Vi är vägen framåt. Vi är blandningen av sött och salt. Vi är allt det där och lite till. Klacksparkar och konfetti. Allt ni andra kan drömma om. Vi är Samt Stockholm.